efter denna blodiga drift med bankväsendet så hade vi inte tänkt att vi skulle ha mera satir. Jag menar, det kan ju tänkas att det sitter en del bankfolk i lokalen här och äter för sina surt försnillade pengar. Och man vill ju inte att folk ska bli förbannade direkt. Så vi tänkte, tack så då. Vi tänkte att vi gör istället en psykologisk och filosofisk revy. För vi vill att människorna ska lära känna varandra bättre och sig själva och kanske oss. Och då börjar vi med ett psykologiskt nummer. Det är en karaktärstudie kan man säga, som vill visa att en människas inre i själva verket är en tummelplats för stridiga viljor. Det blir inget roligt att tänka sådär när man är ute för en gångs skull. Nej, jag skulle ha stannat hemma. Jag har ju en burk fiskbullar i skafferiet. Fiskbullar? Ja, nu är jag ute och nu ska jag äta. Och vad ska jag äta? Ja, jag börjar med 6 ostron som blir en tornedå och rossini. Nej, jag är inte klok. Ska jag ruinera mig? Vad är det för fel på blomkål polonaise här längst nere? Det är mycket billigare och nyttigare. Ja, jag får passa mig så jag inte blir för tjock. Ja. Det är inget roligt att tänka så här när man är ute för en gångs skull. Nej, jag börjar med smör, ost och sill och blomkål. Vaktmästaren, nu har jag bestämt mig. Jag börjar med smör, ost och sill och blomkål. Fläskkotlett. Blomkotlett. Eller jag menar fläskkotlett med utan persiljesmör. Och att dricka Framlösa pilsner. Stark öl, tack. Mellanöl, tack. Brännvin. Det är bra så. Brännvin. Ja, det är bra så, tack. Jag behöver brännvin. Inte dricka sprit varenda gång. Brännvin. Ja, det blir så förskräckligt också. Brännvin. Vaktmästaren, jag tror att jag ska ta en liten snaps också, tack. Jag kan få en 4 då. Jag tar en 4. En 6. Jag kan ta en 6. Ja, det är billigast i alla fall. Nej, det är så proletär. Jag får en 6 vodka, tack. Välfärdssamhällets struktur. Det är utan tvekan så att urbaniseringsprocessen urban. Ah, vilken vacker flick. Nej, bläddra tillbaka. Kan jag få se på bruden då? Uff, sån trams. De fyller tidningarna med. Hon är snygg den här. Jaha, tack så mycket. Det går bra att ställa där, tackar. Sill och brännvin äntligen. Bra. Där sitter jag på krogen i välfärdssamhället. Jag får så dåligt samvete. Vad är det alls? Du ska se här. Löksill, senapsill, överste sill. Helan går, sjung hopp, lalalalalej. Helan går, sjung hopp, lalalalej. Där satt den. Var det lugnt? Jag tror jag ska ta mig en liten jävel till faktiskt. Vaktmästaren, jag tror att jag kan få en likadan till, tack. Så tar jag varmheten ner en gång. Ja, tack så mycket. Det går bra att ställa det här, tackar. Ja, skål på mig då. Där satt den igen. Och vilken härlig kotlett sen. Mums, vill jag bara. Sen ska jag kaffe, ska ha. Och en konjak. Och så en sån där liten kaka med grön kräm, tror jag. Och sen blir det groggarnas glada tid. Hon där. Ja, just hon där. Hon är inte dum. Jag har sett henne förut. Hon är hårfrisörska. Hon är säkert inte omöjlig alls. Man kan ana under blusen där. Aj, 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 aj. Skål, lilla nåden. Blir det någon grogg här, eller hur? Tyst nu, det är ju saker på gång här. Det är sista dans. Bjud upp henne då. Jag skyndar på då, bjud upp henne. Jävlar, för sent att jag aldrig kan bestämma mig. Ta in en jättegrogg. Vaktmästaren, kan jag få in en jättegrogg, tack. Vadå? Ja, men ni ska väl säga till innan ni stänger spritkassan. Jävlar, för sent att jag aldrig kan bestämma mig. Ja, nu är det lika bra att jag ber att få in notan. Till vilken nytta har jag nu suttit här på krogen och druckit sprit och gjort av med pengar? Usch, jag är en fehund. Ja, det är kanske lika bra att erkänna det. Okej.
Jag har nu nått det stadium när alla stridiga viljor inom mig löper samman i en enda obändig önskan. Nackkram! Stripp!